Hej och varmt välkomna! Jag fick precis reda på att vi har drabbats av lite sjukdomsfall här, så jag hoppar in och hälsar er alla välkomna. Jag heter Emma Mossberg och är processledare för Samhällskontraktet som delvis står bakom den här dagen. Där vi är och ska ha ett boksläpp. Superspännande och vilket program vi har. Magnus Hoppe, som skulle hälsa välkommen, är sjuk. Även vår trubadur. Så jag tar och lämnar över direkt till Niklas och Merdad. Ni kan väl presentera er själva. Okej. Tack och hej och välkomna allihopa till dagens konferens eller release av boken Professionella erfarenheter och ensamkommande upplevelse. Jag ska säga väldigt kort före vi sätter igång med hela schemat då, om lite historien bakom hur boken har kommit ut då. Egentligen det var 2015 som det kom den stora vågen om ensamkommande barn. Det var en stora flyktingsvåg, 163 000 och sen hälften ungdomar och en fjärdedel, direkt 35 000 var ensamkommande barn. Och då frågan började bli aktuell i samhällsdebatten och inte minst bli ännu mer aktuell inom forskning då. I den här boken Migration och etnicitet, som jag själv var också medredaktör till, då jag bett en av våra kollegor som synd beklagat att hon gick bort, professor Elinor Brunberg, som var en av de främsta figuren i forskning om ensamkommande barn. Då jag har bett henne att skriva en kapitel om just ensamkommande barn i den här boken, vilket hon har gjort detta då. Och sen vi försökte att jag blev själv mer intresserad av detta. Sen jag och hon i en annan bok, vi fortsätter den här spår om ensamkommande som vi tänkte det måste aktualiseras från helt annan perspektiv. Lite mer aktorsorienterade perspektiv. Se på gruppen som en aktor och inte som en belastning. Då. Sen vi en annan bok som egentligen Niklas också medverkade i, den här boken om skolans möte med nyanlända. Jag och Elinor Brunberg, vi skrev en kapitel tillsammans om ensamkommande barn. Vi blev ännu mer intresserade att fortsätta med forskning kring detta. Sen jag och Ildiko, och som är här och kommer att presentera, och en annan kollega som kommer klockan 10, Mohammad Rafi Mahmoudian. Vi sökte via samverkanscheck igen om myndigheten kring ensamkommande barn. Vi var lite envisa att följa, det var 2016. Och då vi lyckades också få medel. Och sen blev en uppdrag som vi fick från samhällskontrakten. Jag och Niklas och Ildiko och Magnus Hoppe, som tyvärr idag är sjuk och är inte här på platsen då. Och sen vi valde att vi tar nyanlända ungdomars inkludering och jämställdhetsperspektiv då. Vi gjorde som finansierade av samhällskontrakten. Skissen av förslaget kom 2016. 2017 vi satt igång med forskningen och 2017 och 2018 vi fortsatte med den här forskningen då. Men medan den här boken har kommit från Liber, då jag hade kontakt med andra redaktionen från Liber och sen att ja, varför inte vi kommer med en bok som enbart handlar om ensamkommande barn då? En lärobok då. Sen Liber sa att det är en jäkla intressant idé. Sen vi fick kontakt med Helena som är här också från Liber, redaktören. Sen vi satt igång då, det var tror jag december 2017 som vi hade våra första mötet tillsammans. Vi försökte att kontakta en del av de främsta forskare och jag frågade Niklas Månsson, professoren i pedagogi, tidigare i Mälardalen, nu för tiden i Södertörn högskolan, och att är du beredd att förutom den forskningen som vi gjorde, vi tillsammans kommer med den här boken satsa på att ge en bok, lärobok då. Och han tackade ja och sen
med en intensiv arbete vi två lever redaktionen och med författare som en del är idag här och kommer att medverka i presentationen. Det var 21 forskare från hela landet som helt enkelt ligger bakom den här antologin från 8 olika universitetet. Då vi helt enkelt kämpade hårt att från olika disciplin, men alla skulle ha bara en gemensam utgångspunkt. Att se på ensamkommande ungdomar som en aktör och inte en samhällsbelastning. Då. Och då kom alla de 21 forskare helt enkelt drivit den forskningen i olika arena som vi kommer att presentera mer på. Och ja, nu är vi här, boken är klart och har kommit ut redan med kurslitteratur. En del studenter som går i socionomutbildningen är här och en del från kommunen och alla andra. Och jag är väldigt glad att jag och Niklas och våra medverkande författare lyckades komma med den här unika boken. Tack vare också Libers insats som satsade hårt att vi gjorde klart. Ja, kort om jag skulle säga att antologiens syfte och målsättningen att belysa hur situationen ser ut för ensamkommande ungdomar i olika avseenden, både för de som har uppehållstillstånd och för de som saknar uppehållstillstånd samt de som är papperslösa. Ni vet väl att papperslösa är de som fick avslag, men istället att åka tillbaka hem, de befinner sig i Sverige och det är flera tusen som har den här situationen. Vi har även behandlat den ämne i antologin. Med fokus på motståndskraft som vi kommer att förklara lite mer, resiliens och intersektionellt perspektiv och jämställdhet återger antologin ungdomarnas och professionellas egna röster och erfarenhet för att komma bort från eländig beskrivning och förmedla myndighetsperspektiv, vilken är unik med den här boken. Till skillnaden från tidigare studier inom området lyfter antologin fram framgångsriksfaktorer och integration och jämställdhetsutvecklingen. Antologin utgår med andra ord från aktörsperspektiv istället än offersperspektiv. Antologin belyser också myndighetens erfarenhet och uppmärksammar framförallt varför samverkan med ensamkommande är mer framgångsrik än att samverkan får ensamkommande. Kort, vi skulle säga att antologin har särskilt fokus på ensamkommande situation under och efter 2015. Då en mycket stor antal ungdomar sökt asyl i Sverige samtidigt som en allt hårdare och restriktiv flyktingspolitik påverkade ensamkommande situationen. I den hårda situationen vi försökte att lyfta upp helt enkelt hur ensamkommande röster skulle uppmärksammas och belysas. Antologin är målgruppen för antologin är för studerande, politiker och anställda inom kommun och socialtjänst och landsting och lite bredare grupp i samhället. Och upplägget då är att antologin består av 13 kapitel med 21 forskare från olika lärosäten. Ljudet hörs inte fortfarande, det hördes alldeles nyss. Nu då? Ja. Antologin består av 13 kapitel där 21 forskare från 8 olika lärosäten och från olika discipliner presenterar aktuella ämnen om ensamkommandes situation. Och del 1 då är en statistisk bild över situationen. Där fokuseras arbetsmarknad och hälsa. Del 2 som är den största delen, det är ensamkommandes röster, integration, skolgång, hälsa och jämställdhet. Och del 3 då, det är myndigheternas perspektiv eller de som arbetar med att ta emot ensamkommande. Deras erfarenhet angående integration och ensamkommande. Ja, boken tack och lov, det var Helena som, och Jessica som meddelade från Liber oss att trots att boken knappt var en månad född, då fick en recension av, vad heter den, Bibliotekstjänst då, att den fick högsta betyget och den är glädjande. 5 av 5 som heter briljant då. Och det känns
Vi är stolta att vi fick under det här arbetet som vi gjorde tillsammans i första recensionen, vi fick så positiv reaktion från en av de viktigaste institutionerna som recenserar läroboken. Boken kan ge berörda politiker en bredare perspektiv både på myndigheter och politiker att med nya insikt i syftet att förstå barnens integration. Återigen, hela tiden genom media man hör att de är problematiska, de är samhällsbelastningar, kanske de är samhällshot och allt möjligt. Här vi ger en annan perspektiv som visar att det är en resurs för samhällsutvecklingen. Och fokuset ligger på ungdomars egna upplevelser och erfarenhet då det främst är detta som saknas i litteraturen. Vi blev trötta på att man talar om ungdomar. Vi tänkte att det är lika bra att de ensamkommande ungdomar själv kan helt enkelt deras röst hörs. Och det därför blev helt enkelt en annan utgångspunkt. Exempelvis jämförs olika insatser gällande språkintroduktion och gymnasieutbildning samt pojkarna och flickornas olika utmaningar när det gäller jämställdhetsaspekten och integration. Nytt är också att antologin fokuserar på framgångsfaktorer och hinder och inte ensidigt presenterar elände beskrivningen. Så vår förhoppning då med antologin är att den ska fungera som en hjälp på vägen mot en lyckad integration för en av de mest utsatta och sårbara grupperna i Sverige. Och vi riktar ett stort tack till antologins medförfattare för deras hjälp att bära upp denna förhoppning. Och på dagens konferens kommer vi att författarna att vissa kapitel av bokens tre delar presentera sin forskningsresultat, vilket förhoppningsvis är en smak av boken i sin helhet. Och det första... Ja, första kapitlet handlar om utbildning och arbetsmarknad för ensamkommande ungdomar som kommer Arkan Sirikaksui och Eskil som är här, professor från Stockholms universitet, kommer de presentera den första kapitlet. Andra kapitlet handlar om ungdomsflyktingar i Sverige, psykisk ohälsa och missbruksproblemet som Josefin Kroffermark och Helio Manhi har skrivit. Och del två då som är den största delen, jag kan inte stå och rabbla upp allting, men det vi kommer få höra idag är om ensamkommande ungdomars röster och mottagande, inkludering och jämställdhetsutveckling. Och det var det kapitel som skrevs inom ramen för samhällskontraktet. Eller den rapporten som sedan blev ett kapitel ska jag säga. Sedan ensamkommande flickor, det är ganska unikt, det finns inte mycket forskning om det. Om dess komplexitet och identitet bortom marginalisering. Och sedan en med den dramatiska rubriken Vi dör hellre i Sverige än i Afghanistan. Och som handlar då att leva som papperslös i Sverige. Ja, och sen kommer kapitel 10 som vi hinner att presentera här. Det är samverkan, utmaning, mottagande av ensamkommande ungdomar. Och sen det kapitel 12 som handlar om språkintroduktionen, en möjliggörande eller hindrande utbildning som Ulrika Jeppsson-Wik kommer också presentera. Vi kommer helt enkelt hinna inte att ta alla de 13 kapitel, några vi valde, men däremot det kommer förutom antologi två hedergäster här också föreläsa. Kommer vara Benjamin Feizi där från ordförande för ensamkommande förening och Ung Vänster och kommer Ung i Sverige ursäkta och sen kommer vara vad var det? Det kommer förutom Benjamin kommer vara Erfan som är papperslösa. Men trots den papperslösheten han har skrivit har hon inte att publicera en bok som han kommer att även presentera sin bok idag. Då. Och Erfan där också kommer att som hedersgäst delta i våra konferenser och i panelen också. Då så, då har vi först ut utbildning och arbetsmarknad för ensamkommande ungdomar. Erik Gardner, professor i nationalekonomi, Stockholms universitet.
Vi ser, det fungerar. Tack, talman. Tack för inbjudan att presentera det här kapitlet som jag skrivit tillsammans med Aishan Selkaksoy. Hon är forskare vid Institutet för social forskning. Jag var opponent med en doktorsavhandling vid Åhus universitet och så rekryterade jag henne till Institutet i Stockholm. Och jag ska försöka presentera en del av vår forskning. Vi har hållit på några år och vi ska hålla på ytterligare. Och jag ska börja med att tala om lite grann hur den här bakgrunden som berördes. Att toppåret var 2015. Då kom det 88 000 ensamkommande till EU-området och allra flest kom till Sverige, 32 000. Enligt EU-statistik, enligt Migrationsverkets statistik som är lite fel, lite annorlunda. Men jag tar hela tiden då EUs statistik. 2016 så sjönk det i Sverige bara lite över 2 000. 2017 sjönk ytterligare både i EU och i Sverige. För Sveriges del är det 1500 ungefär. Och 2018 ytterligare sjunkande tal under 1000 till Sverige. Delar man upp det på Sveriges 290 kommuner och vi ser på ungefär stort bifallsprocenten är, så är det ungefär 3 kommuner i Sverige. Det är väldigt låga tal nu jämfört med tidigare. Men samtidigt så är det då hur många som har kommit. Och som det är viktigt då att se hur det är. Den administrativa processen är ju viktig för att kunna förstå vad som händer. De som kom 2015 de fick ju inte uppehållstillstånd 2015 utan de som fick 2016 eller 2017. Och det tar i genomsnitt mycket lång tid. Även om de har minskat lite grann nu 2018 och även nu 2019 så är det mer än ett år närmar sig. Så, alltså det är väldigt lång tid att vänta på tillstånd och det som alla vet som forskar i andra discipliner om detta med hälsa att det är mycket svår tid att vänta på att få tillstånd eller få tillstånd. Och varför tar det så lång tid? En viktig förklaring är förstås att Migrationsverket har fått knappa resurser till det här för man är inte förberedd på att det kommer så många. Men en grund frågan är ju då att dokument saknas och då måste man göra någonting annat. Och sen har man då de här omdiskuterade frågorna att avgöra ålder. Vilken ålder har personer? Och man har ju då olika typer av tester som är väldigt ifrågasatta och väldigt osäkra. Och sen också från vilket land kommer personer? Om man då inte har dokument som klart visar det. Kommer man från ett land i Nordafrika eller ett land i Mellanöstern? Kommer man från vissa delar av ett land, norra Somalia eller från södra Somalia som har helt olika situation. Och det där tar tid då att avgöra. Och även där gör man det då med osäkra metoder. Man lyssnar och försöker att tolka var personen kommer ifrån. Så att många ansökningar behandlas. Men det är då en hel del som inte får sin ansökan beviljad. Och som då i en del fall blir de papperslösa. De har, lämnar inte landet utan de har den här osäkra situationen. Det jag har gjort hittills är att följa de som kom 2003 till 2014. Vi kommer att följa vidare nu och det är bara frågan om ungefär en vecka till vi får data från SCB som täcker, alltså registerdata, individdata som täcker till 2017. Så vi är just nu mycket spända på att arbeta vidare på detta här metoden. Men det vi följer då är de som kom som ensamkommande under den här tiden, fick uppehållstillstånd under den här tiden. Det är bara de som har fått uppehållstillstånd som vi kan följa i den svenska statistiken. Det är en brist i statistiken, men det är de vi kan följa och de är ju i sig många. Och så jämför vi med de barn som har kommit från samma länder men kommit tillsammans med sina föräldrar. Och så jämför vi med barn eller personer i samma ålder och det gör vi bara när de är lite äldre som är födda i Sverige eller föräldrar födda i Sverige. Det är när vi jämför dem som är 19 år, 20 år, 21 år och så vidare. Och som de flesta vet då, som kanske man ibland överdriver, de flesta är pojkar, ungefär 75%, 25% är flickor. Det är en relativt stor grupp ändå som är 25% och vi har skrivit ett par rapporter just om flickorna och ska skriva ytterligare för att vi ska skriva artiklar om det. Och det är olika sammansättningar efter pojkar och flickor beroende på vilka länder man kommer från.
Kommer man från Afghanistan och Irak är det mest pojkar. Kommer man från Eritrea och Somalia är det ungefär lika mycket pojkar och flickor. Och när man ser på vilka länder man kommer från så är det några få länder som dominerar. Och det varierar över tiden. Och det varierar ju mycket om vilka kriser det finns i världen. Men detta att det finns en kris innebär ju inte att det kommer många, för man måste ha möjlighet att komma, man måste ha chansen att kunna fly. Och vi ser att en av de värsta situationerna i världen just nu är i Jemen. Men under 2018 kom det bara 4 ensamkommande barn från Jemen. Det är alltså hopplöst att kunna ta sig hela vägen från Jemen till Sverige. Och likadant om vi ser de här som flyr till Bangladesh. De kommer inte som ensamkommande, utan det är de som från vissa andra länder, men där varierar det mycket med vad krisen är. Så många har kommit från Afghanistan, Somalia, Irak, Eritrea, Syrien, och det varierar ju med när krisen inträffar. Går vi tillbaka till 2010 så kommer ju inga från, ensamkommande från Syrien, utan kommer ju när krisen, formella krisen börjar. Men många kommer också från andra länder. Ålder. De största grupperna med 16-17 år, då de folkuppförs, de kommer ju tidigare. Är man 17 år när man folkuppförs så har man i regel kommit när man är 15 år. Och pojkar i genomsnitt är äldre än flickor när de folkuppförs. Bland de som är mycket unga, 1-6 år, så är flickor och pojkar ungefär lika många. Man kan fråga sig varför kommer så här väldigt unga. Man kan ju inte flyga ensam om man är ett år eller så. Men de riktigt unga kommer ibland tillsammans med en ensamkommande förälder. Alltså en flicka som är 17 år kommer med sitt barn som är 1 år gammal. Och då räknas båda som ensamkommande. Och så andra kommer ju tillsammans med släktingar, äldre syskon eller andra släktingar. Men de kommer inte med sina föräldrar, då räknas de ju inte som ensamkommande. Sen förenas en hel del med sina föräldrar. Och det är någonting som vi ser på, liksom, vad kan det ha för betydelse? Så ungefär en fjärdedel har sina föräldrar när vi följer dem, till och med den perioden vi kan följa dem. Och det är vanliga bland flickorna, de är yngre, så att de har flera år på sig att förenas. Innan de blir 18 år, och då kan de inte längre få tillstånd att förenas. Men de flesta har bara en förälder när de förenas med sina föräldrar. Och det är väldigt olika beroende på vilket land man kommer. Få av dem som kommer från Afghanistan har förenats med sina föräldrar. Familj. Många bildar familj efter att de kommer, vad gäller flickorna. Det är förbluffande många. Vi blir överraskade när vi ser det. Och många av de ensamkommande flickorna får barn när de är mycket unga. Och många skiljer sig också några år senare. Så det är någonting vi ska se mera på. För det är någonting som verkligen avviker från de som kommer med sina föräldrar och som är i samma ålder. Alltså flickor som är i samma ålder. Och man kan säga att de som kommer, gifter sig och får barn, det är väldigt ofta att de inte, jämfört med andra, inte arbetar och studerar. Utbildningen i Sverige, det är klart att de som kommer upp till 15 år, de är i grundskola, 16 år så är det grundskola, gymnasieskola. Och där är någonting som är värt att följa upp med, och vi gör en del, det är att få fullfölja gymnasieutbildningen. Många går vidare till komvux och senare till folkhögskola. Men där är det möjligt att man organiserade på ett felaktigt sätt att man skulle ha gymnasieskola fortfarande för de här. Man har det i vissa andra länder. Och man kan organisera det på olika sätt, men att, så man inte förlorar momentum på det hela. Arbete. Låg andel sysselsatta bland de tonåringarna jämfört med de som är födda i Sverige. Och det är inte så konstigt. Man måste koncentrera sig på utbildning. Man har inte det här nätverket som svenskfödda ungdomar har, som ofta har det här med att man får det via sitt nätverk, via föräldrar eller andra som har arbete vid sidan om sina studier. Men sen stiger det. Det stiger ganska markant, och majoriteten när vi följer dem, de är i arbetslivet. Men det är mer bland pojkar än flickor, och den skillnaden är större bland de som är födda i Sverige. Så att här är en skillnad just det här med flickorna, men viktigt är att understryka att de flesta är i arbete. Alltså 2/3 är i arbete när de är 25-26 år bland pojkarna, och närmare 60% av flickorna, och andra är då i studier. Men en del är utanför både studier och arbete.
Och sen när vi ser de här unga så är de ju, när de fått få arbete så är de ju koncentrerade till arbete som inte kräver mycket kvalifikationer, för vi kan ännu inte följa dem som är i högre studier. Och vi ser att löneinkomsterna stiger med ålder. Sen har vi då, försöker vi se vilka faktorer som påverkar. Jag ska bara säga lite grann. Vi kontrollerar då självklart för kön, ålder, utbildning, om man är under utbildning och civilstånd. Men tid som folkbokförd i Sverige har betydelse. Ju tidigare man är, kommer man om i 12 år så har man större chanser för arbete i viss ålder än de som kommer när man är 17. Man har då lärt sig svenska till mer bättre. Återförenade med föräldrar, det är faktiskt en negativ faktor. Alltså de som inte återförenas, de kanske har bättre nätverk och så vidare. Och är oftare i arbete. Region i Sverige kom till Stockholms län. Det är inte för att Stockholm är vackert eller så, utan det är för att det är en stark arbetsmarknad. Och det är precis samma när man ser undersökningar från Norge. Kom till Oslo. Inte för att Oslo är den vackraste staden i Norge, utan det är för att man har den starkaste arbetsmarknaden. Och födelseland, Afghanistan. De som kommer från Afghanistan är ofta i arbete. Och det är inget unikt för Sverige heller. Jag tar jämförelse med Norge igen. De från Afghanistan har också i Norge oftare i arbete än de som kommer från andra länder. Så slutsatser, kort. Ensamkommande barn deltar i stor omfattning i utbildning. Vi är ofta i relativt okvalificerade arbeten. Vi kan inte följa dem som är i högre utbildning än. Och ju längre tid man varit, ju oftare har man arbete. Och ensamkommande har oftare, är oftare i arbete än de som kommer med sina föräldrar. Och skillnaden mellan pojkar och flickor är större och större än för de som är födda i Sverige. Och Stockholms län och Afghanistan som jag... Sen kan man fråga sig varför det går så pass bra. Att det är en hårt selekterad grupp. Man måste vara stark för att komma hit kunna fly hela vägen till Sverige. Och då att man har hårda krav på att prestera. Och hårda krav på att försörja sig själv om man är ensamkommande. Men avslutande frågor. Det vi inte vet än, vi vet inte hur det har gått för de som kom 2015 och som har fått tillstånd 2016 och 2017. Det är för kort tid att följa dem. Utan det är kanske 2025 eller så vet vi mycket mer om detta. Men det krävs alltså 5-6 år till så vet vi hur det har gått för de som kom senast. Och vad händer med de ensamkommande som kommer i arbete när de blir äldre? För de har kommit i kanske arbeten som är väldigt slitsamma. Kan de komma vidare? Får en utbildning vidare? Och sen också varför det är olika för pojkar och flickor. Och också, det går olika bra i olika delar av landet. Vad kan vi göra för dem som kommer i andra delar av landet som inte har så stark arbetsmarknad? Det är några frågor som vi bland annat försöker besvara. Så, tack ska ni ha. Tack Eskil. Mycket intressant. Vi ser fram emot att följa din forskning vidare. Nu är det dags för Elin Ekström från Jönköping universitet, eller Jönköping University, ska man säga. Tack så mycket för inbjudan hit. Tack så mycket. Ja, jag heter Elin Ekström och är doktorand vid Jönköping University och har precis avslutat mina studier. Jag skrev en licentiatavhandling om ensamkommande tjejer inom ämnet välfärd och socialvetenskap. Och fick då också frågan att skriva ett kapitel i den här fina antologin. Och det kapitlet baseras på material som jag inhämtade under mina forskarstudier. Där jag intervjuade 11 stycken ensamkommande tjejer i 2 omgångar mellan 2017 och 2018. Och i intervjuerna så pratade vi väldigt mycket om deras vardag. Hur de såg på tiden efter att ha kommit till Sverige och vad det var som funkade och inte funkade bra. Och när de upplevde friktion i sin vardag till exempel. Och titeln på mitt kapitel, för de som redan hunnit kolla i boken, är ju ensamkommande flickor, komplexitet och identitet att se bortom marginalisering. Det finns en juridikforskare som heter Nura Taifi som har skrivit om vikten att lyfta just unga flyktingtjejer i forskning.
Eftersom det som hon skriver, som flickor riskerar de att marginaliseras inom gruppen barn. Och som barn riskerar de att marginaliseras inom gruppen kvinnor. Och som ett lite konkret exempel på det här ska jag berätta hur jag själv fick idén att, och inspirationen till att börja med den här forskningen. Jag jobbade som extern utvärderare på socialtjänsten i Jönköping tillsammans med avdelningen som arbetade med mottagandet av ensamkommande barn. Och det som slog mig då var hur det könsneutrala ordet barn i dagligt tal mellan personal på avdelningen hade bytts ut till pojkar, killar, grabbar. Det sades ofta med mycket värme. Men man pratade om våra pojkar, våra killar, våra grabbar. Så tjejer var en, helt enkelt en väldigt osynlig grupp. Och vi har redan hört att det är en mindre grupp av ensamkommande barn som är tjejer. Cirka 20%. Och att det är så pass mycket färre tjejer har också påverkat vad det finns för möjligheter för dem när de kommer hit. Socialstyrelsen kom ut med en rapport 2017 som tog upp att det svenska mottagningssystemet för ensamkommande barn, på grund av att majoriteten av de som kommer är killar, har blivit anpassat efter pojkars och unga mäns behov. Men man har inte riktigt lyckats anpassa efter tjejers behov, och det saknas kunskap om deras behov och deras perspektiv. I det här bokkapitlet som jag skrivit så tar jag upp vikten av ett intersektionellt perspektiv i forskning och arbete med ensamkommande barn. Intersektionalitet kan beskrivas som hur människors erfarenheter påverkas av flera korsande sociala strukturer och hur dessa bidrar till mångfaldiga dimensioner av diskriminering. Jag ska försöka illustrera med ett citat som finns med i boken. Nu ska vi se här, nu blir jag osäker på om det finns med i boken eller min avhandling. Några av citaten kommer från avhandlingen och några kommer från boken. Det här är från en tjej som jag här har valt att kalla för Farida. I vår intervju så berättar hon att hon fick mycket kommentarer på skolan av klasskompisar och andra elever. De kommenterade på hur hon såg ut, att hon inte såg ut som andra tjejer, att hon bar slöja eller hijab. Och när jag frågade henne hur hon kände inför de här kommentarerna så avbröt hon mig ganska snabbt och svarade så här: nej, för jag tycker om mig själv. Det är därför. I framtiden när jag är hjärtläkare och jag kan många språk, de ska fråga mig, alltså är du muslim eller? Ja, sen de ska tänka att, ja, muslimer, de kan. Sen. Som ni ser så var hon ganska bestämd i att hon inte tänkte låta sig tryckas ner av andra elevers kommentarer. Det är alltid svårt att veta vad som ligger till grund för trakasserier på skolgården, men de kommentarerna som riktades mot Farida handlade om att hon var muslim och tjej. Kanske spelar också roll att hon var nyanländ och inte pratade svenska tillräckligt flytande. Citatet ger också en bild av vad hon själv tänker på när hon tänker på vad som ger respekt i det samhälle hon nu har kommit till. Ett prestigefyllt yrke, hjärtläkare till exempel. Att kunna många språk eller kunna svenska väldigt bra. Men båda de här kriterierna kan bara bli uppfyllda när hon är vuxen. Och nu är hon 13, eller då var hon 13 när vi gjorde intervjun. Så det här är någonting som hon på grund av sin ålder kommer få vänta med att svara på de kommentarer som hon får på skolgården. I en artikel från 2010 så efterfrågar en sociolog som heter Helma Lutz mer forskning kring just kvinnliga migranter. Och hon menar på att det särskilt saknas fokus på hur de integreras på arbetsmarknaden och hur deras migration påverkar ansvar, hur ansvar fördelas i hemmet. Väldigt viktiga frågor. Men om man tänker ur ett intersektionellt perspektiv så blir ålder, precis som kön eller genus, en viktig variabel, och det är viktigt att förstå hur de olika variablerna samverkar. För de tjejer som jag intervjuade så var inte arbetsmarknaden någonting som låg dem nära i tankarna, för deras vardag var skolan och deras fritid. Så det behövs också mycket forskning på
vardagen för unga. Möjligheten till att känna sig trygg i skolan. Och att kunna få en meningsfull fritid. Sen jag började med den här forskningen så har jag ofta fått frågor kring om det finns några skillnader. Om man kan se skillnader mellan ensamkommande tjejer och killar. Och om det går att tala om att tjejer har särskilda behov eller att de är mer utsatta på något sätt. Väldigt bra frågor, intressanta frågor, men som jag inte tror kan ge några enkla svar. Alla tjejer har inte samma behov. Det finns flera andra faktorer som till exempel religiös tillhörighet, vilket land man kommer ifrån, hur gammal man är, om man är 13, 18 eller äldre. Vilken utbildning man hade innan man kom till Sverige, om man kommer med familjemedlemmar eller om man kommer alldeles ensam och så vidare. Men jag tror att ett gemensamt drag är att vi ofta tenderar att se flickor som mindre kapabla. Och en generaliserande bild av sårbarhet överskuggar lätt deras kapacitet och förvandlar deras styrkor till svagheter. I en intervju med en annan tjej som jag här kallar Kamal diskuterar vi hennes relation till familjehemmet som hon bodde i. Hon trivdes väldigt bra, sa hon. Men hon var väldigt trött på att behöva argumentera för sitt val av att bära slöja. Hon säger, och då menar hon familjen som hon bor hos, säger till mig, Kamal, du bor i Sverige, du behöver inte ha på dig slöjan hela tiden. Jag säger till dem, det är min religion. Och de säger, nej, du är här i Sverige, du kan bestämma själv. Och jag säger till dem att jag vet det, men nu känner jag för att ha den. I citatet så kan man ana ett antagande om tvång och förtryck som familjen har gjort. Och som Kamal här får försvara sig emot. Familjen har reagerat på att hon inte automatiskt ändrar sina religiösa praktiker när hon kommer till Sverige. Och istället för att få en fråga om sin religion så blir hon ifrågasatt. Det visar både på en föreställning om religiösa praktiker som förtryckande, men också om den unga flickan som ett offer för förtryck. Precis som Farida, som jag nämnde tidigare däremot, så verkade hon inte låta sig tryckas ner av det. Hon förklarade senare i intervjun att hon har en förståelse för att svenskar inte vet så mycket om hur det är att leva med tro. En annan fråga som sagt som jag ofta får är om ensamkommande tjejer har andra behov. Det jag kunde se i min forskning var att det behov som de flesta unga har, alltså de flesta unga oavsett om det är tjejer eller killar, inte blev tillgodosedda hos vissa tjejer. Och att det faktum av att det var tjejer hade en konkret inverkan. För de tjejer som jag intervjuar, och jag antar då för även andra unga, var det viktigt att hitta platser och aktiviteter där de kunde känna sig avslappnade och bekväma. Få rum till återhämtning från stress och oro, vilket ofta var någonting många upplevde. När jag intervjuade dem så väntade alla utom tre av de intervjuade på uppehållstillstånd eller besked om uppehållstillstånd. Och det var viktigt att få hitta fritidsaktiviteter för bara tjejer där de slapp förhålla sig till killars närvaro. Att det kommer färre ensamkommande tjejer påverkar ganska konkret deras möjlighet till boende och exempelvis fritidsaktiviteter och deras vardag i skolan. Det finns inte så många HVB-hem för tjejer som ni kanske vet. Här kommer ett citat angående skolan från Halima som var 16 år. Jag har inga kompisar i min skola och i min språkklass det finns inga tjejer, jag är ensam. Det är bara killar från Afghanistan, så förra året hade jag en kompis i min klass, men hon bytte skola det här året. Jag vet inte varför, men jag är ensam. Hennes citat visar på hur både språket, att behöva gå i en separat klass, där det inte finns andra tjejer i det här fallet, att inte dela modersmål med de andra i den klassen. Själv var hon från Somalia, killarna var från Afghanistan. Och bristen på tjejkompisar fick henne att känna sig ensam, vilket påverkade såklart hur hon mådde generellt. För att kort återkomma till titeln på kapitlet, komplexitet och identitet, och att se bortom marginalisering. Någonting som jag hoppas kommer fram genom kapitlet är att ensamkommande barn, och i det här fallet då specifikt tjejer,
tillhör en grupp som ofta tycks tolkas utifrån en väldigt förenklad uppfattning om vilken kontext de kommer ifrån och deras identitet. Medan pojkar ofta framställs som ett hot eller som problematiska, så framställs ofta tjejer som offer och deras kapacitet och agens osynliggörs. Därför vill jag passa på att avsluta med ytterligare ett citat. Det finns inte med i bokkapitlet, men det blir en bonus för er. Denna gång från Jamila, som efter vår sista intervju sa så här. Ring mig och fråga om du vill ha mer information. Du vet, jag har mycket att berätta. Om religion, ensamkommande, att vara tjej, ungdom, att bo här, språket, kulturen. Ja, det är ett annat liv än det jag kommer ifrån. Nu kan jag båda. Tack så mycket. Det var Takeski, intressant presentation. Jag vet inte, det hörs eller? Nej. Okej, det var meningen att efter Elins presentation, en av de aktiva ensamkommande ungdomar som Fatemi Khawari, som kanske många av er känner namnet, hon var väldigt aktiv och organiserade rätt mycket demonstration och etc. I Stockholm och andra ställen. Hon skulle vara med och prata. Dessvärre hon kunde inte dyka upp. Men vi har bett en annan aktiv person från Ung i Sverige och ordförande från Ung i Sverige i Stockholm och ordförande för ensamkommande förening dyker upp och berättar lite om hur den etniska nätverket kan ha stor betydelse för mobilisering av deras resurser och för deras helt enkelt liv i Sverige. Benjamin Feizi, ordförande från ensamkommande förening Stockholm och Ung i Sverige. Välkomna. Tack så mycket för inbjudan och möjligheten för mig att kunna prata om ensamkommande, ensamkommandes förbund och Ung i Sverige. Jag är väldigt glad att jag är här och så många är intresserade av det här ämnet och av ensamkommande. Jag är lite stressad, jag fixade lite på punkten här. Jag har jättemycket i skolan, så både jobbet och skolan. Jag försöker mitt bästa att presentera ensamkommandes förbund Ung i Sverige och mig själv. Benjamin Feizi heter jag och jag kom som ensamkommande 2012. Jag pluggar statsvetenskap idag och är aktiv och brinner för migrationsfrågor, integration. Det gör jag ideellt, men jag har jobbat lite, så här, fått betalt också. Det mesta jag har gjort är ideellt. Jag har varit aktiv sedan 2015 genom olika föreningar, läxhjälp, andra organisationer som har funnits och jobbat för ensamkommande. Som sagt, jag har jobbat både med påverkansarbete, träffa politiker, bilda opinion på olika sätt, jobba för att förändra situationen för ensamkommande. Det ensamkommande har varit... man har haft så olika syn på ensamkommande. Speciellt det har varit negativt i media framförallt. Det skrevs bara om dåliga saker som händer. Oftast det stämmer inte. Media och samhället har en bild som inte stämmer. Det har hänt saker och man direkt kopplar det till ensamkommande. Och jag är väldigt glad att ni har gjort den här forskningen. För det är inte så mycket fakta och... riktiga saker om ensamkommande. Det är bara negativa och oftast det som inte stämmer. Så det är jättebra att ni har gjort det här. Men jag tillsammans med många andra försöker förändra den här bilden av ensamkommande genom att stärka ensamkommande i deras så här, själva för att kunna stå upp, prata och synas. För hittills
speciellt fram till 2015 när jag kom, det fanns inga organisationer, inga föreningar, och det pratades hela tiden om ensamkommande, inte med dem. Ingen frågade, vad tycker du? Går det bra i skolan? Varför har du problem? Varför är det så här? Varför går man i en grupp? Man tänker inte. Och man ser ensamkommande som en grupp, och det gör svenskan också, går som en grupp. Men ensamkommande syns. De har inte kunnat. I och med att man inte kan språket, man är ny i ett nytt land, inte kan kultur, språk och allting, så blir det svårt för dem att stå upp, prata och säga, ja, de här problemen har jag haft, de här sakerna har varit svåra, och de sakerna som vi gör, det kanske inte är rätt, men hur ska man veta om ingen berättar för dem, om det inte finns någon, om man inte ser dem som resurser, som individer, som människor, bara som problem. Och många är trötta, vill förändra det här. Och det är jättebra att ungdomarna, ensamkommande, har börjat engagera sig. Börjat tillsammans starta föreningar, organisationer och driva och säga att vi finns och det här är våra behov. Vi har våra styrkor, svagheter, precis som alla andra människor. Det är inte bara dåligt eller positivt. Alla är olika och man har styrkor och svagheter. Jag tänkte, den här bilden, min kompis sa, Erfan sitter där, alltså, det här var inte så fin bild, men jag tänkte, det ser lite roligt ut, jag tar det ändå. Men Ung i Sverige, det är en organisation som har funnits sedan 2017. Ung i Sverige började med sitt strejkar, demonstrationer på Mynttorget, framför riksdagen och Medborgarplatsen. Många kanske har hört och sett Fatima i tv, tidningar. Jag tror många som är engagerade i samhällsfrågor och pluggar socionom och sånt har definitivt säkert har hört om Unge Sverige och Fatima. Hon har varit jätteaktiv och engagerad. Men det här är en bild av styrelsen, eller Ung i Sverige inte har varit en registrerad förening. Det är snarare ett nätverk, en grupp av ensamkommande och unga flyktingar. Fatima faktiskt är inte ensamkommande. Hennes bror kom lite tidigare än henne och sen kom hon via familjeåterförening. Så några som är i bilden, alla är inte ensamkommande. Några är ensamkommande, några andra är här med sin familj. Men det är en bild av styrelsen eller ensamkommande Unge Sverige gruppen. Som ni ser så har vi både tjejer och killar i styrelsen. Och vi delade upp lite olika saker. Fatima och Mahmoud och jag. Mahmoud är här och här är Fatima. Hon är i mitten. Fatima och Mahmoud där och jag. Vi var liksom talespersoner, men Fatima var den första talespersonen. Hon är jättebra på att tala. Jättebra att förmedla budskap och tala. Hon är modig och vi tänkte att det är så många killar som pratar och syns. Om man pratar om ensamkommande, då blir det bara direkt man tänker om ensamkommande killar. Men det finns även ensamkommande tjejer. Det var jättebra att säga, nej, vi har tjejer, vi har ensamkommande och de kan också. Som någon sa tidigare, att man ser de som ett offer. Och det försökte vi förändra. Och en annan negativ sak som man pratar om ensamkommande är att de inte accepterar de här synen som man har på kvinnor och på tjejer i Sverige. Och vi försökte ändra att nej, vi respekterar kvinnor, tjejer, de kan lika mycket. Varför inte välja henne som ordförande, som talesperson och visa att ja, vi respekterar kvinnor och vi tror på kvinnor och tjejer också. Som sagt, det började med demonstrationer, manifestationer och sitt strejk i 2 månader.
Vi började framför riksdagen. Det här är första dagarna på Mynttorget. Det regnade. Men vi sa att vi kör. Vi trodde först att det skulle ta några dagar, en vecka, sen får vi kommer få svar. Vi trodde inte att det skulle ta flera månader, 2 månader av sittstrejk, demonstrationer, men ingenting hände. Inget kom av politikerna, av de ansvariga. Vi ropade på att politiker kommer lösa det här, vi finns, ni kan inte blunda. De här människorna finns bara för att man inte pratar om dem. Bara för att inte man ser deras behov så försvinner de inte. De kommer att vara i samhället och det kommer att bli svårare även för samhället. För människor i utsatta lägen, i utsatta situationer. Man gör vad som helst för att kunna överleva. Så en annan bild av Mynttorget där vi försökte jättemycket att inte... Vad sa du? Är det medborgarplatsen? Det här är medborgarplatsen. En av de här demonstrationerna som vi hade. Och vi försökte hela tiden att inte använda våld. Det var rasister och andra grupper som försökte provocera. Och kom dit faktiskt varje dag för att filma och visa hur våldsamma vi skulle... Någon skulle göra saker och visa att de är våldsamma. När vi inte gör det... våldsam, när vi svarade dem med respekt och frågade var intresserad och svarade på deras frågor, de blev arga och gick därifrån bara, men det här var en dag där vi hade demonstration och vi hade några som demonstrerade emot oss. Vi var flera tusen personer, 2000 personer, och de var 70-80 pers, de skrek ut med packen och dåliga saker om ensamkommande och om flyktingar. Men på andra sidan stod vi där och skrek om kärlek, kärlek. Vi vinner med kärlek, inte med hat. Vi är trötta på hat och krig och konflikt. Så det här var en av starkaste minnen jag har av sittstrejken och en stark bild. En rolig sak hände. Många som kom 2015, de kan inte så mycket språket. Så det var en kille som kom bland... här och skrek ut med packen. Så alla började skrika ut med packen. Till slut jag sprang dit och sa, vad håller du på med? Vad säger ni? Du ska inte säga ut med packen. Och de bara, va? Ska vi inte säga det? Och sen polisen kom och förde bort honom. Men det var så här, flera tusen personer började säga ut med packen. En annan bild där Mahmoud talar. Vi försökte använda olika sätt för att bilda opinion, påverka människor, både politiker men allmänheten, prata med dem, vanliga folket. Det var jätteviktigt att prata med alla, för det är människorna, det är folket, det är ni som bestämmer hur politikerna ska bestämma. För om ni har en annan bild av ensamkommande, om ni har en sann bild. Jag säger inte att alla är jättebra eller alla är dåliga. Så att det finns bra människor, dåliga människor. Men att man lär känna och prata med ensamkommande, med flyktingar. Och vet deras behov på riktigt. Inte läsa bara i media. Så vi försökte på alla möjliga sätt. Med teater, med skiltar, med andra sätt att visa hur situationen är för ensamkommande. Och det här är en annan bild med politiker. Försökte prata med dem. Och det här var lite senare efter att vi har haft 2 månaders sittstrejk. Som sagt, vi försökte på olika sätt, olika platser, olika torger påverka politikerna och allmänheten. Sen började skolorna och då började många att sittstrejka i skolan. Visa sina klasskamrater, lärare och andra hur läget är och uppmärksamma om situationen. En annan grej hände att Ben & Jerry stöttade oss och skrev någonting om sittstrejken och stöttade oss. Då började SD och de andra, de ville bojkotta och skrev till sina medlemmar att det här företaget skriver om ensamkommande så ingen mer ska köpa glass från dem. Men de har faktiskt jättegod glass.
senior. Vi har jobbat jättemycket. 2017 och 2018 var det ensamkommande, men det här året, det här är en bild av barnfamiljer. Många barnfamiljer från Afghanistan, flera tusen personer, föräldrar med sina barn. De har fått avslag och nu i år vi jobbade med dem. Ung i Sverige jobbade med barnfamiljer. En bild av dem ni ser. De hade också 65 dagar sist strejk och demonstrationer, men det blev inte lika mycket uppmärksam. Tyvärr, det är en annan klimat och debatterna kring migration och ensamkommande och flyktingar. Det är så polariserat och det är ingen bryr sig tyvärr längre. Så jag vet inte hur många av er har sett de här bilderna, men lite skrevs om dem i SVT, Aftonbladet och så vidare. Det var om Ung i Sverige. Lite kort om ensamkommandeströmmen. Jag vet att jag har så många minuter på mig. Noll. Ta snabbt. Ensamkommandeförbund är en annan förening som jobbar med ensamkommande och det finns 19 lokalföreningar. I Stockholm finns det 500 medlemmar. Styrelsen består av olika personer, olika nationaliteter. Vi jobbar med migration och integrationsfrågor, både med påverkansarbete och sociala aktiviteter. Det här är en bild från de här aktiviteterna som vi har haft. Läser dom här och olika fest och högtider. Många kommer från olika länder och de har inte sina familjer här så de kan inte fira själva. Vi försöker fira fester och högtider från olika länder och det är folk från Syrien, Somalia, Afghanistan, många andra länder. Och det är inte bara ensamkommande. Föreningen heter ensamkommande för det startades av ensamkommande. Men det är både ensamkommande och unga nyanlända mellan 12 till 26 år. Vi har en tjejgrupp, det är bara tjejer där. Vi har språkcafé, läxhjälp, andra aktiviteter, föreläsningar. Vi bjuder in föreläsare, inspirationsföreläsare för att prata med tjejerna och stärka dem. Och det här är en annan bild av en fest vi hade. Jag tror det här är julfest. Nej, det kan inte vara. Men någon fest är det. Så vi försöker blanda alla som är engagerade. Vi har många volontärer. Tack vare våra volontärer så kan vi ha de här aktiviteterna. En annan bild här. Läxhjälp och CV Workshop. Många volontärer som hjälper till både med läxhjälp men även andra saker. Vi försöker även engagera ungdomar. Svenska ungdomar som är gillar fotboll, volleyboll, andra aktiviteter. Så vi försöker matcha och tillsammans köra aktiviteterna. Ja, tack! Tack så mycket att ni har lyssnat. Jag hade jättemycket mer att säga, men det går. Det går att säga mycket mer om allt som vi säger idag. Nu har vi en paus fram till halv. Då vi ska fokusera papperslösa. Ni ser till att ni är här inne vid halv. Vi har ett ganska tajt program. Tack. Lalu aiku takia fon lalu tiflaki bidoru darmon lalu Poilu chi dashtu biyo bon lalu Ay hama su khashmu tu ayron lalu